Som bussen. Alltså vad är det? Direkt vi ens nämner det här. Kom. Oh. Niklas vän. Stanna. Alltså. Åh. Alltså det är så kallt. Jag tar... Var det i den eller var det ett larm någon annanstans? Nej, det var ju den. Måste vara den. Hörde du inte? Jo, säger den. Is it okay for us to be here? Är det okej om vi är här? Du kom det knackljudet igen. Det knackljudet kom nu igen. Vid dig? Ja, det är som jag hörde innan. Likadant. Alltså, vid dig, hörde du också? Ja, jag hörde i lurarna. Det är klickljudet. Det är som Vad fan är det som hände? Ja, mannen var det. Det känns som någon drar i min t-shirt på baksidan. Fan, äckligt det. Okej, då vet vi om att du är fast här, att du behöver hjälp härifrån. Stämmer det? Wow. Det där var häftigt. Ja, då ska vi se, då vet vi, då ska vi förmedla det att det är någon här uppe som behöver hjälp. Tänk om man ska få en knuff och någon bara trycker ut handen i ryggen på mig. Ja, jag har framtänder kvar. Gå till Niklas och sätt dig där och ge din energi till honom. Kommunicera. Rör. Precis. Rör han. Vill du vara med och se den 3 timmar direktsända spökjakten? Då går du in på spokjakter.se och klickar dig vidare till live spökjakt. Fyll i dina uppgifter. Och var noga med att du skriver rätt e-postadress. Har du en rabattkod fyller du i denna innan du genomför köpet. När köpet har gått igenom skickas en bekräftelse till din valda e-post. Länken till den direktsända spökjakten kommer istället i ett separat mejl. Skulle du förmodan inte hitta mejlet kan det förekomma att det hamnat i din skräppost. Länken funkar 5 dagar efter genomfört köp. För att följa live klickar du på länken i mejlet. Har du inte fått länken inom 5 minuter, skicka då till order@laxton.se. Vad händer om vi inte backar? Självmord. Självmord? Vem? Självmord. Vad menar du med det? Stänk lite vatten på dem. Här får du lite... Ja, du får säga det. Det känns väldigt kallt och obehagligt här. Ja. Det förstår jag. Nu ska du få någonting här. Nu... Oj, vad sjukt. Jag har inte ens börjat. Jag har inte ens börjat. Åh, herregud. Ja, vänta. Okej, vänta då. Det kommer en kyla igen som efter rysningar tillbaka. Du kände det också? Jag kände att allting står bara så här. Ja, det kommer kyla här. Det kom som bakom oss och tillbaka så här. Nu är det här. In i rummet igen. Hela nacken, om du skulle filma hela nacken står det. Viktor känner till och med där. Alltså kolla de här. Det är så gåshud deluxe. Alltså, det är... Eller vill prata med han? Nej, lägg av. Vet du att jag bara stod och bara kände på mig att det där skulle hända. Och så stod jag och tänkte bara snälla, pip inte när du pekar på mig. Ska vi lyssna på den? Eller du får bestämma själv. Om du vill stå lite grann, om du backar lite grann så det kommer du. Ja, jag kan göra det, men jag känner, något känns konstigt. Men jag tror det. Jag kände redan när vi var där nere att någonting kändes så tryckt på mig. Alltså... Visa det framför som ett ljus. Släck ljuset. Släck ljuset.
Ta lite ficklampa på Vilma. Vi kör så då. Så släcker vi den stora. Jag lägger den här fram. Gör det. Skor. Tack. I och med att hon inte har tack. Hon sa tack. Nej, min ficklampa slutar funka. Vad händer Jag får med panik alltså. Jag kommer få panik. Jag håller inte på knappen. Är det du som trycker? den? Blinkar Nej. ju. Knappen är här bak. Jag har hållit den så här. Ja, jag ser att du håller den så. Den Ja. blinkar av sig själv. För det här kan bli så här. Vi kan också få svar genom ficklampan. Hallå? Ja, vi är här. Kan du påverka ficklampan som Jonna Varför är? sån tack? Hon har en ögonbindel. Nej. Jag sitter bredvid henne nu. Nu börjar jag. Alltså ni ser. Jag rör inte knappen. Är det du Jag som kommer gör... pissa på mig Är snart. det du som gör det där? Svante? Är det du som gör det där? Tecken. Wow, en statisk. Ja, då är det statiskt. En statisk på stolen. Jag tänkte säga, kasta lite vatten mot öppningen. Vill du vara med och se den 3 timmar direktsända spökjakten? Då går du in på spokjakter.se och klickar dig vidare till live spökjakt. Fyll i dina uppgifter. Och var noga med att du skriver rätt e-postadress. Har du en rabattkod fyller du i denna innan du genomför köpet. När köpet har gått igenom skickas en bekräftelse till din valda e-post. Länken till den direktsända spökjakten kommer istället i ett separat mejl. Skulle du förmodan inte hitta mejlet kan det förekomma att det hamnat i din skräppost. Länken funkar 5 dagar efter genomfört köp. För att följa live klickar du på länken i mejlet. Har du inte fått länken inom 5 minuter, skicka då till order@laxton.se. Wow, en statisk. Ja, då är det statiskt En statisk inne på nu. stolen där. Jag tänkte precis säga, kasta lite vatten mot öppningen. för det var Nu så dök bra. det upp där också. Statiskt precis innanför dök upp. Ni som är så starka och står där som beskyddar av det där rummet. Ta tag i antennen också. Få den där, kolla vad stark du blir. Wow, bakom stolen också. Ja, nu är det någonting längre som står med armarna. 2 stycken. Bakom. Nej, det är, Och de på. nej, det är 2. Ingen av er. 2 som står i dörröppningen. Här Ja, innanför. direkt du skulle kasta så dyker de här 2 upp. Som han som äger det här eller har sagt. Oj! Fuck! Niklas. Micke? Vad hände? Nej! Vad hände? Vad hände? Har du slått dig i huvudet? Nej, någon jävla knuff över trappen. What? Skämtar du? Från trappen? Vilken trapp? Fuck det. Fan, jag var ju 3 trappsteg upp, sen bara fomsar det bara. Alltså, I den Sen trappen flög jag bara som... ner. Men vilken trapp var du i? Alltså i den trappen? alltså knuff, kände jag hur någon knuffade det eller? Oh, fuck. What? Den mannen som Vilma förnimmar. Åh herregud, det är den som har varit i Niklas hela tiden. Så. Ja. Och sen skulle jag vände mig om, skulle ta ett steg. Det bara... Ja, för du ligger ju här borta. Du måste ju ha flugit. Jag vet inte om alltså. jag träffar pelen eller någonting. Alltså du måste ju ha flugit för du låg ju här borta. Jag vet. Du är fan dött eller något? Nej, säg inte. Jo. Jo. Jo, alltså det är något obehagligt här nu. Det är något jättekonstigt som är... Antingen ser ni i taket. Jag brukar inte bli rädd, men jag har en fan skitdålig känsla i kroppen just Alltså nu. jag har verkligen detsamma. Alltså hade jag kunnat teleportera mig nu, Ja, då hade jag gjort det. Ja, och jag alltså, ser att du ser inte heller bekväm ut. nej, jag är inte ett dugg bekväm. Jag vågar liksom inte ens gå ut härifrån. Så är Jag det får där. bara titta upp. Och det börjar lukta, Ja, men det börjar jag och lukta Niklas död hörde ju- människa här inne. Jag och på mig. Niklas hörde ju precis någonting från taket. Är det någon som har hängt sig eller något där grabben? Är det någon, får du till någon sån bild? Nej, och det är det. Jag brukar ju kunna se såna här saker. Jag förstår inte Var vad det kommer här lukten ifrån? är vi har att göra med. Det låter som någon går där nere. Ja.
Då har ni varit dags för en direktsänd spökjakt härifrån Borgvattnets pressgård. Som vanligt vi kör den här första öppna halvtimmen som alla ni kan titta på. Och vill ni se hela liven, alltså den här 3 timmars sändningen, då går ni som vanligt in på laxton.se eller spokjakter.se. Vi som är här idag. Det är ju vi. Du är med. Ja, det är jag. Niklas är med här. Jajamän. Martin. Jajamän. Du har aldrig varit här. Nej. Det blir ju sjukt spännande. Ja. Se vad du får in. Och du kom precis in här ska jag säga. Ja, vi har inte tillåtit dig att komma in ännu. Nej. Så nu är det första gången. Verkligen. Viktor är med. Ja. Johan är också med. Och lite senare i sändningen så kommer också Isabella och Filip som arbetar uppe och träffar väldigt många besökare. De har mycket att berätta. Och vi ska göra lite experiment. Isabelle, som är livrädd att gå upp på andra våningen till exempel, ska vi faktiskt stänga in i vinden. Jag kan säga så här, vi har 2 deadbell igång samtidigt här. Och en har redan plingat och det är på övervåningen. Vi vinner. Så det är ju intressant. En invitation. Kanske. Men det är några instrument som är igång och vi väntar bara på om vi ska höra dem börja spela. Men det är som sagt, vi är på nedervåningen nu. Övervåningen så här är lite instrument igång. Vi har saker igång i det andra rummet också. Så får vi se. Ja. Vad säger ni? Ska vi köra igång? Jag tänker Martin. Vänta. Jag vet inte. Jag tyckte jag hörde ett pling. Okay. Kan ha hört fel. Men då tänkte jag PNB-pling. För den är väl inne i blå rummet. Där Walter brukar springa. Precis. Och blå rummet har vi en PNB. Vi har deadbellen mitt på det stora rummet där uppe. Allrummet. Och vi har en rörelsedäckare inne på vinden också. Precis. Men jag tänkte, ska vi gå till det stora allrummet? Så kan du Martin börja känna in lite grann. Du har ju inte varit här. Om med lite instrument. Jag har Mel mitten med också. Ja, om du får till det någonting. Kan vara intressant. Alltså direkt när jag kommer in här så är det som en storm i huvudet på mig. Jag har inte varit med om det på det sättet så kraftfullt som det är. Framförallt så mår jag mår jättedåligt här inne. Jag är ledsen, jag är nere, jag skakar, jag fryser och jag svettas samtidigt. Det är det första jag får in. Samtidigt så får jag också in direkt en man som välkomnar mig väldigt, väldigt mycket. Och det första som han välkomnar mig med, det är liksom att han vill visa upp. Han vill liksom visa, titta här, så här ser det ut. Här kan du göra det, här kan du göra det. Verkligen med öppna armar välkomnar mig. Han pratar om souvenirer. Att man kan köpa souvenirer. Det här känns verkligen som en handelsman. En riktig handelsman. Han pratar också om någon... Jag har någonting med bränn. Kopplat med honom. Bränn någonting. Jag vet inte... Tack. Det direkt, jag tror det du beskriver nu med handelsmannen. Väldigt känd person i Borgvatten får vi också säga. Det är ju Erik Brännholm som var en handlare. Han är ju han som satte verkligen Borgvatten på kartan på det sättet. Spökerierna började ju tidigare självklart här i pressgården. Men Brännholm var ju en av ägarna faktiskt här. Okay. Som tog över det 1970. Så det stämmer. Han går tillbaka just till det här med alltså souvenirer och saker. Och det jag ser är att det här är en människa som plockar allt. Liksom. Han kan skapa allt. Alltså det är ölöppnare. Jag har fiskedrag av någon anledning också med honom. Och han är verkligen här och välkomnar mig. Ja, bra. Jättestarkt. Och är tacksam för att liksom kan berätta historien om det hela. För han är väl den kanske som man pratar mycket om honom i byn, självklart. För han var en stor entreprenör. Men man har inte förknippat han så mycket med kanske just spökerierna här i pressgården. Men han var ju en av tidigare ägare. Så absolut. Det är inte så konstigt egentligen. Men det är jätteintressant att han ändå på något vis gör en liten respons på deadbellen här med det du beskriver. Han pratar också om, han säger någonting om en natt. Typ välkommen in om du natten klarar eller någonting sånt. Det känns som ett citat. Om du natten klarar. Och sen är det som att han ger mig någonting. För mig är det ett dokument. Liksom också. Så att han...
Har det här någonting att göra med de här diplomerna? Det var han som skapade de diplomerna. Det var han som, alltså klarade natten här så fick man ju ett unikt dokumenterat, alltså numrerat diplom. Och jag tror man fick det efter sin vistelse, om du klarade natten var det så. Så fick du det diplomet. Och vi har ju infört de här igen nu, så de finns ju. Så de som spenderar natten här får ju ett unikt diplom. Samma diplom utformade egentligen som var på Erik Brännholms tid. Vi har bara ändrat namnet längst ner. Okej. För tidigare stod det Erik Brännholm, nu står det ju LaxTon. Precis. Direkt när han kom in så försvinner ju mycket av den här... Direkt när han kom in, vänta, vad hände där då? Ja. Och du vet ju varför jag står här. Ja, För vi brukar ju ha, utan att säga för mycket, men så är det ju en skepnad som brukar komma in. Utan att, jag vet inte vart den kom ifrån, den var precis vid mig. Den står i stolen. för så direkt när han kom in och så gick Melmeeten igång. Och då är det någon som måste röra antennen, där ni som inte vet vad det är för någonting. Där var det 1,5 spike här. Det är det första EMF jag hittar just nu. Och han är här och florerar och han går och tittar väldigt mycket. Men det framförallt det var att den här känslan av sorg och mådde illa, det försvann direkt när han kom. Då blev det helt plötsligt en värme av det. Är han någon person som du tycker känns att man är fast i huset eller är han här på besök? Han är här på besök Okej. och han är väldigt han är väldigt stolt. Han är väldigt tacksam över sättet som ni förvaltade på. Och han går här fram och tillbaka extremt mycket. Och håller koll. Vad brukar han kunna göra för någonting? Om när han väl är här, så är det någonting kring han att han brukar göra något speciellt i det här huset? Han är på att flytta grejer. Okej. Jag är som, alltså man är på en tavla, vrider den. Man flyttar någon ljusstake, någon bordsgrejer. Alltså piffa till det. Han vill ha det på ett speciellt sätt. Okej. Jag hör skratt också med honom. Jättetydligt. Att man hör glatt skratt runt honom. Det som är intressant också, det finns ju här, det skriver de också i chatten här. Filip är med i chatten. Jag säger att det finns ett fiskedrag i hallen i vårt monterskåp av gamla souvenirer. Så det finns det du pratar om här nu. Det var lite intressant. Att vi har det inne i huset också. Ja, precis. Vi har det runt hörnet här faktiskt. Ja, så det fiskedraget finns här också då. Och det du pratar om röra grejer. Vi ska kolla med Isabella och Filip om du har upplevt något sånt här inne. För det är ju spännande, det har de säkert koll på. Men det jag vet, en grej. Vi hade ju ett litet skrin. Den hade vi statiskt. Bra. Precis när jag pratade om, vi hade ett litet skrin här. Tidigare, där den här kaffekannan, eller vad det är för något som är kopparkannan där. Där, nu har vi statiskt fält som kommer in i här. På den handhållna paraskopen. Men där var det ett lock. Och den var ju donerad till en kyrkoherde här. Och det locket, när personen satt här vid bordet, den föll ner framför deras ansikten, ögon. Så att, det är lite coolt. Men det har vi nu uppe i ett annat skåp. Du är jättevälkommen att röra den igen. För jag ser att du går där. Du är runt hela tiden. Brukar han vara här kring precis? Här. Han vill gärna vara härifrån och ute i hallen. Okej, bra. För det är verkligen så att han vill vara en sån här herre som välkomnar folk väldigt, väldigt mycket. Bra. Har vi något mer på instrumentet där, Niklas? Nej, det är lugnt där. Men jag skulle kunna byta ut den mot en flux. Ja, gör det. Och kör jag Testa ner det på också. den. Stänga av den här bara. Kan jag säga för er som tittar också. Vi har ju på bordet, kanske ni undrar varför jag har ett Ouija-bräde. Det här Ouija-brädet har vi nu framför övervakningskamerorna. För det här kommer från vandrarhemmet. Och har en väldigt speciell historia. För de som använde det här lämnade brädet för att de fick ju fram namnet Susu väldigt kraftigt där uppe. Och när de sen släppte den här planchetten, för den åkte fram och tillbaka, då började hela det här brädet rotera runt. Så att vi ska se, för det är exakt den här platsen. De flesta som har bokat här sitter här och gör just exakt olika brädor och andra i glaset. Så att vi får låta den vara här under kvällen. Och det där är jätteladdat. Bara jag tittar på det så är det som att jag får liksom ett vakuum. Det bara trycker på huvudet. Så att, Fick sån jävla rysning. Jag kom in, jag vet inte, bara håren, alltså som att det kom bakifrån här nu. Som att det... Du har en periscope där som tar status. Var beredd på den då. Ja. Och i rummet bakom så är det en PRS igång där som både statiskt och rymdfunktion. Ja. Och vi har ju den här hemsökta dockan här också. Ja, den får ju Filip och Isabel prata lite mer om säkert. Den som är på spisen där. Ser du den? Har ju också varit uppe i vandrarhemmet. Kom ju dit av, jag vet inte vilken anledning. Helt plötsligt var den ju bara där.
statiskt fält runt den redan nu. Jag säger det. Coolt. Du får fortsätta röra den. Välkommen. Vi är absolut inte farliga och du känner inte igen mig. Tänker Martin så här. Dras du? Vi har ju 2 rum här åt sidan. Åt vilket Jag dras direkt in dit. Ditåt. Ja. Ska vi inte gå dit också? Kan ju bara säga till er som tittar återigen. Vi har även där nere, kanske ni funderar vad det är för någonting. Det är ju instrument vi ska testa lite senare. The Portal. Vissa känner säkert igen den här. Det är ett riktigt häftigt sätt att kommunicera med andra sidan. Det ska vi prova sen under 3 timmar också. Okej, du drogs hit. Här direkt så har jag en kvinna som är med oss. Som försvann. Men hon är på väg tillbaka igen. Det är som att hon försöker prata med mig. Hon vill liksom berätta någonting för mig. Hon har en stor sorg med sig. Men jag ska försöka få henne att komma tillbaka. Hon satt precis på sängen när jag kom. Och detta är någonstans runt början av 1900-talet vill jag vara nu. Det här är en kvinna som har jobbat här. Detta är ingen prästfru överhuvudtaget, utan detta är, jag vill säga mer piga. Är det som kommer. Det jag har med henne också är att jag har väldigt, väldigt ont i magen. Det är någonting hon vill prata om med magen. Och som det har med att göra. Hon har massa barn runt omkring sig. När hon visar sig för mig. När hon alltså levde och var glad. Men det här är inte hennes barn. Det här är någon annans barn. Det här är som att hon tar hand om de här barnen. Och hon vill verkligen berätta sin historia för mig. Men hon är rädd för någon här inne. Hon är rädd för att berätta historien om det. Det jag får upp när jag frågar vem är du rädd för? Jag har ju självklart sett vissa delar som ni har lagt ut, självklart. Och en av de starkaste grejerna jag har sett Deadbell. kommer där utifrån, nämligen precis innan. Och det är den svarta skuggan i trappen. Okej, Shadowman som man pratar om. Ja. Just det, och det har vi pratat om. Det har ju många sett och till och med fotat vid trappen och hallen där. Shadowman är för mig en väldigt elak energi. Men det är en mänsklig energi. Och jag tror att den här Shadowman, som många andra kanske har förknippat med någon form av entitet, det är en väldigt, väldigt elak mänsklig energi. Som bland annat har varit på henne. Är han kopplad, eller om det nu är en han, är det kopplat, personen jobbat här? Har han kommit från... Han är mer för mig en lösdrivare som har befunnit sig här. Men han ger mig också, nu vet ju jag hur färgen ser ut. Han drar mig mot vandrarhemmet. Och han drar mig till stora, tunga steg. Ja, det är ju... Det kan du ta Niklas, det är ju ganska spännande. Men det är ju det. När någonting springer från garderoben, det är ju vandrarhemmet såklart. Det är där vi har hört de tyngsta stegen. Men den här mannen är också en man som hade hatt. Jag tror att det är därför många förknippar honom med Shadowman. Det här är någon som verkligen roffar åt sig saker överallt. Vart han än kommer, vart han än går. Det är liksom, han stjäl saker, han tar saker. Han var inte en snäll man. Och vad heter det? Orättvisa. Hade någon annan något bättre,
då fanns det liksom inte ett ärligt sätt att hitta det på. Då tog man det bara därifrån. Och han har gått här extremt mycket när han levde. Och det här är början på 1900-talet. Får du något namn kopplat igen? Hans. Ring in ingen klocka direkt nu. Vi får kolla upp det då. Om vi kan hitta någonting kring någon Hans. Eller i chatten som vanligt, ni kan också hjälpa till. Om det är något som ni känner till. Fick en fråga bara som vill ställa dig innan du går vidare där bara. Känner du av att han även är i vandrarhemmet nu? Går han emellan? Han går emellan. Ja. Bra. Ja. Jag får... När jag ser onda energier, onda saker som kommer. Jag pratade om det i Lundellhuset. Jag ser det som en svärm. Och han ger mig någonting som ser ut att vara en boll. Men det är som en stor svärm runt den här bollen. Jag vill säga amerikansk fotboll är det första jag tänker på. För det är något läder runt. Och det kan vi bekräfta också. Det var någon som skrev det innan här. För det du pratar och beskriver låter väldigt mycket som den här puken som också är väldigt omtalad i byn. Som hittade inne i kyrkan, i kyrkväggen. Och det är som en läderboll kan man säga, lite mindre sån. Så det är också spännande att det kanske är kopplat just kring den då. Men Hans vet jag inte om det kanske vi kan få se ifall Isabella Filip vet mer om. Han är jättestark här. Och det har också är irritation mot präster. Det är någon form av irritation med präster. Det jag får som han ger mig det är det här att det här är en kyrklig plats. Alla är välkomna in till kyrkan. Oavsett om du var fattig eller rik så fanns det alltid en plats i Guds hus att kunna vila på, att kunna värma dig på. Men han var inte välkommen. Antagligen var det ju för hans rykte. Just det. Så att han har verkligen, jag brukar inte använda det ordet, men han hade ett hat emot präster. Det kan vara intressant att ha med sig under kvällen. Också tänker jag på den här längre sändningen också. Om det är någonting kring honom. Om man fortsätter vara där kring och vill förmedla någonting just kring det där. Jag tänker så Martin. Det är inte så jättelänge kvar på den här sändningen. Vi har ju fått nu vad du har känt in bara väldigt, väldigt kort. Du kommer att prata mycket mer sen vad du känner till. Vi har ju hela övervåningen också av vinden och det. Men du har ju också berättat att du har fått någon form av omen. Ja. Innan här. Och du sa det innan när vi pratade lite utanför att det brukar du inte få. Nej. Vill du dela mer av det nu eller vill du vänta på det? Ska vi ta det? Vi kan säga här. Jag har ju också drömt en jäkla mardröm. Som alltså, jag har skrivit lite på sociala medier, men inte vad det handlar om. Nej. Men det är ganska intressant och det ska vara kul att se. För jag kommer låta du får berätta först. För jag vet Niklas vet om det här. Och Johan vet om det också. Och den enda som vet i produktionen här idag är Johan. Okej. Bra, så ska vi se lite grann om det här hör ihop på något vis. Men jag tänker så länge att om du går ut igen från huset. Ja. Du och Niklas, vi står kvar och vi försöker se om vi kan få kontakt ännu mer med instrument kring det du just pratade om nu då. Funkar det? Så... Jag får också någonting. Använd smeknamn. Okej. Det är någonting med det. På oss själva? På Hans. På Hans? Han tycker inte om det. Nej, Hasse då kanske? Ja, typ så. Okay. Ja, Hasse, för jag börjar bli irriterad. Ja, Hasse ska han heta. Ja, vi kallar han Hasse då. Ja. Och se om det drar igång. Bra, tack Martin. Då kommer Martin gå ut. Ska vi vara kvar? Vad tycker du? Ska vi stå kvar här? Eller ska vi röra oss ut i allrummet igen? Jag tycker om vi går ut i allrummet, vi har haft lite grann med på Deadbell nu. Jag menar, vi kan ju kommunicera och be dem komma in. Vi har ju ändå instrument överallt där. För jag tänker jag tar en lite obvious också. Jag tänker vi kör en diktafon också här ute sen. Men jag undrar om den där Hans är. Hasse? Ja. Får du säga. Ja, men, eller han i och för sig, vill jag ha han irriterad? Det är det jag vill ha han irriterad. Okej, och då får du säga Hasse då. Jag kommer nog säga Hasse. Okej. Eller Hans.
Okej, Hasse, du som Martin pratar om här nu. Det var ganska coolt när du sa det där. Ja. När jag gjorde det där. Det blev en varm känsla på armen. Okej. Och nu ska jag hämta... Värmekameran. Den ligger där om vi kan. Värme. Ja, någonting hände där. Det var som någon tog mig i armen. Om det var du, Hans, som gjorde det där, gör det där igen. För har jag ett värmeutslag på armen nu, då blir det intressant. Får se. Vi tar lite tag, jag ska kalibrera upp. Jag känner fortfarande, det är som svider lite grann. Ja, får se. Var det inte någonting med en Hans eller Hasse i en podd med Isabella och Filip? Oj, Kanske. de kommer ihåg det. Ska bara kalibrera. Vilken arm är det? Där. Ja. Du vet när jag är på väg ut, det känns som någon tog i armen. Och det sved till lite grann, plus att det blev varmt. Så det blir intressant att se. Ska vi se. Alldeles strax. Så det är du, Hans, nu som går här och blir irriterad på att jag säger det. Jag vet inte vem du är. Men om du vill prata med oss så tycker jag att du ska komma så nära oss som möjligt. Fortsätt ta i min arm. Se andra armen. Är det samma? 28 grader där och 30 fick jag på den armen. Okej, det är intressant. 29,6 var uppe. Jag hade 30 innan där. Där, 30,4. 28,2. 29, 1 grad kanske. Ja. Jag drar upp då, får vi se. Ja, kolla om det här är någonting. Hasse eller Hans säger vi då. Kan du inte någon rimärke eller någon annat på Niklas här? Ta tag i armen ordentligt så att den blir ännu varmare eller kallare. Är det någonting där? Eller är det bara håret som ligger fel? Jag vet inte, håret ligger ju väldigt stort rimärke först. Eller är det? Jag vet inte. Nej, det är nog håret. Nej, håret. Men såg du ett hår du låg? Det låg ju som att det var Som ett streck. Ja. Coolt. Ja. Kanske 1 grad, men det är svårt att säga. Ja, men det är ganska intressant. Jag får ha koll på det där. Ja. Men det är som sagt, den här plingar lite grann. Vi har haft en pling där uppe innan vi startar. Så det är också ganska intressant. Så du som brukar vara i rosa rummet, och vad jag säger det, så är det en kvinna och ett litet barn som har synts där. Och folk har känt av. Så kom gärna in hit om du är i det där rummet. Kan du röra runt lite grann där? Så finns det en maskin där som kommer se dig eller känna av dig. Blyg fick jag upp på avlösen. Shy. Du behöver inte vara blyg. Blyga barn. Children fick jag upp nu, Niklas. Ja, de barnen som... Ni behöver inte vara blyg för oss. Vi har träffats flera gånger. Kom fram och ring på den här ringklockan om ni vill. Ni får ringa på den hur mycket ni vill. Tryck på den bara. Kan vi föra när ni springer hit och busar med oss då? Om det är någon som är här, den är kvinnan. Jag kan säga också, det är flera som har hört steg här uppe. Så om du är där uppe kan du också springa. Trapped. Fast. Du som brukar vara där i rosa rummet, kan du röra runt dig lite grann? Det finns en liten maskin där som kommer känna av dig om du rör dig lite grann. Och det är ingenting som är farligt, du har gjort det förut. Den flickan jag såg där inne i somras som var bakom en av stolarna där. Wow. Precis här. Kom den igång. Nu har jag redan pratat om den flickan där. Bara rysa här. Bra. Om den lilla flickan är med oss här nu, kan du busa med någonting annat? Kan du gå fram till det där som lyser uppe på den öppna spisen? Kan du få den ändra färg? Till rött eller grönt? Du kan ta den där dockan som sitter där också. Knuffa ner den. Lek med den. Ja. Okej, bra. Fortsätt med den. Nu börjar jag få upp ord här. Fick barn igen. Och så fick jag fru. Och så fick jag vatten. Ja, det är lite av... Och det där är jättespännande. Ni kommer få reda på det här sen. Kom ihåg det här till 3 timmar när jag ska berätta en sak. Ja. Så om det är Tony pratar om nu, är det ni som har gett han den där drömmen? För ni visste att vi skulle hit. Plinga i den här en gång till igen. Som ni gjorde.
För om det är de här barnen som vill ha kontakt. Nu när vi är här och det är ni som vill prata med oss. Den här lilla flickan som syntes bakom stolen. Eller du som såg henne bakom stolen. Om det var du som gav Tony drömmen för att han har sett dig. Plinga gärna i den här igen. Ljud här, hörru. Det tar du. Eller är det Hans som går runt här? Hasse, nej Hans skulle säga. Det är lite provokation på den. Men... Ja. Ska bara gå hit lite mot. Vi har ju också med rörelsebollarna. En ligger ju på gungstolen. En ligger på Erik Lindgrens gamla skåp längst bort. Och en här bakom mig va? Ja, exakt. Jag står här med ryggen mot det som är. Skulle du kunna visa det som ett ljusfenomen bakom mig? Eller röra mig eller... Gör någonting så vi vet att du är med oss här nu. Alltså jag vet inte om min mygga tog upp den. Det lät som någon som... Det Nynnade? det är mig här. Okej. Som om du flyttar en stol på ett trägolv. Den kom härifrån. Så lät det. Var det du som gjorde det där ljudet vid mig här nu? Så gör någonting annat. Någonting starkare, någonting större. Om det är någon i kammaren som vi kallar det rummet där med alla korsen. Så finns det en liten järnpinne där. Kan du ta i den? Afraid. Kommer ut igen här. Så om du är bakom mig nu kan du plinga i den där då. Unholy cup. Va? Ohelig kopp. Ja, så unholy. Vad är det för någonting? En ohelig. Wow. Vart var det? Där har jag fan i trappen. Jäklar vilken smäll det var. Hörde det som gick här med ett steg typ här? Ja. Nej. Var det Det här måste ni ha hört. Det är som att det small i trappen här. Är det någon som är där på övervåningen nu? Plinga i den där som är där uppe i så fall. Jag snubblade på. Jag såg inte den här. Jag trampade på den. In closet i garderoben. Ja, Isabelle ska få gå in där själv sen. Lite senare. Vad tycker du om det? Är det bra tycker du? Gör någonting där uppe nu så vi vet att du är där. Plinga en gång. Spela på den här speldosan. Flera som hör att det hördes där. Okej. Det är bra. Men han sa ju också att det är han som... Kan det vara Brandholm? Kan det vara Hans? Okej. Det är ju drygt bara 1 minut kvar, Niklas. Ja. Vi kan gå hit så länge. Så följ med hit då. Vi är bara i början. Ja. Hörde er kommunikation. Det var spännande. Ja, du ska fortsätta kommunicera. Vi kommer vara här många timmar till. Spännande. Jag tror jag stänger av den här så länge. Gör det. Tack fick jag sista ordet. Ja, tack själv. Okej. Ja, hörni, som sagt, det här är bara början. Jag tyckte det var jättespännande saker Martin fick in. Mycket stämmer överens med det som är här i Borgvattnet. Och intressant just med Erik tycker jag. Och med Deadbellen här nu, att det börjar dra igång. Ja, nej, absolut. Jag hade ju en jätteobehaglig mardröm i natt. Jag kommer berätta om den i den här 3 timmars liven som började klockan 19. Och Martin berättade också att han har ju haft någon sån här omen inför den här direktsändningen. Jag ska låta han berätta först för att se om det här kanske på något vis väver samman. Ouija-brädet ska vi ha som experiment under kvällen. Den ska få stå där. Det kommer bli portal kommunikation. Testa några till nya
instrument på övervåning tänker vi. Filip och Isabel ska komma in här nu klockan 19 Ja. och få gå runt och berätta lite mer om vad faktiskt gäster och besökare har fått uppleva. Och även de själva. Och Isabel ska då stängas in på vinden tänker vi. Ja, det är ju... Och få köra en diktationssession själv där. Hon är ju livrädd för sånt här. Ja, jag vet. Så vi får se. Vi hoppas att det går bra. Ja. Men så här, 3 timmar det vill ni inte missa hörni. Nej. Ja, börja bra. Ja, verkligen. Ja, hur kommer det här sluta? Det får vi se. Ja. Hoppas ni är med oss när ni går in på laxton.se eller spokjakter.se så är ni med 3 timmar till. Startar vi klockan 19. Ja. Ha det bra. Hej då. Ciao.